mamma. Mamma. Kan jag få tillbaka honom? Kan jag få tillbaka Arkanin? Han tycker inte om att vara där inne. Förlåt. Den var smutsig. Jag var tvungen att tvätta honom. Är han arg på mig? Det är okej, mamma. Jag kan inse att han mår mycket bättre nu. Han är inte arg på dig. Bra. Är du hungrig? Jag har bakat knälbullar.